När jag lämnat lägenheten under den tidiga våren frågar jag mig själv vad jag tror att jag håller på med. Den här tiden på året kan vinden och kylan vara så bryska att käkarna spänner sig. Men jag bestämmer mig för att säsongen är startad och låter inspirationen hålla mig varm. Jag vet också att en stund in i de olika vårarbetena, som ofta är av fysiskt krävande natur, kan ensiffrig temperatur till och med vara behaglig. Den tidiga våren på odlingslotten utmärker sig genom att ingenting i sakta mak blir till någonting. I blomsterbädden visar pioner och rudbeckior sina första skott, och i en omgivning vars toner går grått, brunt och beige ser den höstsådda vitlökens blast orimligt grön ut när den tränger upp genom halmtäcket. Den långa vintern har skapat utrymme för mig att fundera på hur jag vill att min odling ska te sig denna säsongen. Tidigare har det nästan bara handlat om att utmana mig själv till att odla så mycket mat som möjligt. Men jag har nyligen påbörjat en trädgårdsarkitektsutbildning som riktar mig mer åt det estetiska perspektivet, vilket kommer påverka både växtvalet och hur lotten är strukturerad. Under pandemins intåg förra våren blev jag permitterad ett par månader och passade då på att etablera en ny odlingsyta där jag spenderat tid med att plantera både fruktträd, bärbuskar och nötträd. Min ambition är att ytan ska bli något liknande en skogsträdgård eller en matskog, och odlingslotten till viss del vara lite av en uppförökningsplantskola för perenner och andra växter som senare ska sättas ut i skogsträdgårdshagen, som jag kallar den. Så odlingslotten blir mångfacetterad i år med grönsaker, blommor, perenner, buskar och träd som alla får samsas på denna lilla ytan. En typisk skogsträdgårdsväxt jag ser mycket potential i och vill testa på lotten är vallörten, som med sina massiva rötter kan ackumulera näringsämnen djupt ner i jordlagren och ansamla i sin bladmassa. Bladmassan kan man sedan skörda och gödsla sina andra växter med. Vallörtens borsthåriga blad är rika på bland annat kalcium, kalium och många andra mineraler. Runt plantan blir jorden lummigt mörk, maskrik och doftar friskt. Som odlare behöver vi hitta fler sätt att tillgängliggöra näring och skapa gödsel på plats, och det kan den generösa vallörten hjälpa till med. Vallörten gror lätt från små rotbitar, så av en äldre planta kan man via delning uppföröka många fler. I skogsträdgårdsboken beskrivs den etablerade vallörtsroten som om man skulle köra ner en tjock ogenomtränglig planka i jorden. Av den anledningen testar jag att sätta rotbitar längs med kanten av lotten. I teorin bör det hålla gräs, kvickrot och annat rotogräs på rätt sida. Vi får se hur min ogräsbarriär utvecklar sig, och om allting går bra kan jag från dessa plantor skörda många rotbitar att sätta i skogsträdgårdshagen och säkert dela med mig till er som är intresserade. Tidigare säsong valde jag och min odlingskompanjon Milad att markera ut bäddar bland annat med trästockar som fällts i närheten av odlingsföreningen. Jag gillar att det tydligt markerar var man kan röra sig i odlingen. Det gör besökare lite mer avslappnade och mindre oroliga att de ska trampa sönder något, och så skapar det ordning och struktur och ser finare ut helt enkelt. Så det arbetet fortsätter jag med i år. Jag passar också på att borra hål i stockarna för att främja mångfalden och välkomna nyttodjur till odlingen som kan hjälpa mig med skadedjursbekämpningen. Förutom stockar och byggda lådor har jag kollat på andra alternativ på bäddkanter. Ett alternativ som kändes väldigt intressant var flätad pil. Jag besökte systrarnas korgpil på Orust tillsammans med en vän och fyllde ett släp som vi sedan delade på. Fascinerande att se hur pilen odlas här med årsskott på uppemot 4-5 meter, sällan med några förgreningar alls. Det krävdes en stund att få in en vävningsteknik, men till slut gick det ganska snabbt att bygga en inramad bädd. Så jag tänkte att jag ska ge mig på blombädden som ändå är 10 meter lång, och förhoppningsvis så kommer det se riktigt tjusigt ut. Så här ser det ut innan då. Den här blombädden, den börjar här
och går bort dit. Och som ni kan se så är det liksom inte uppenbart vad som är bädd och vad som är gång. Och det är det som den här rabattkanten då kommer förtydliga. Så det ser lite mer ordnat ut och man ser vart man kan gå och inte gå. Pil är extremt lättrotat så man får vara beredd på att den kan börja växa i odlingen om man använder färska slanor. Jag har försökt motverka detta vid vävningen genom att sätta ner tvärstörarna upp och ner. Vi får se om det går eller om jag har givit mig själv ett nytt typ av ogräs. Pilen går att använda till flera ändamål i odlingen, till exempel strukturer där man kan skapa skugga och även odla klängväxter. Här tänker jag att störbönor ska få växa och samtidigt vara en plats för skugga under högsommaren. Inomhus är sådd av blommor, grönsaker och perenner i full gång. Antingen sår jag flera frön tillsammans i exempelvis juicekartonger, tomataskar eller i smala höga såbrätten. På så sätt får plantorna lite mer volym för sina rötter samtidigt som det sparar plats. När plantorna vuxit till sig får de avhärdas på vår lilla balkong innan de flyttar till lotten. Att testa odla nya saker varje år är spännande och håller igång intresset. Ni har kanske sett mig tidigare år odla sötpotatis som en ny gröda, men i år testar jag bland annat matlupin, vete och kanske jättepumpa. Ofta är dessa udda grödor på tillfälligt besök i odlingen, mest för skojs skull, till skillnad från andra växter som jag alltid kommer att odla. Lök, potatis och bondbönor är stapelgrödor i allra högsta grad. De kan dessutom klara av en tidig sådd i början av april och blir alltså det första jag sår i år. Annars kommer omkring 50 olika växtarter få trängas på de 150 kvadratmetrarna. Jag har planer på att göra videos där man får följa vissa grödor hela vägen från sådd till maträtt. En längre video om de två första åren i skogsträdgårdshagen kommer också sammanställas. Dessa videos lär nog dyka upp i slutet av året för det tar en del tid att göra YouTube-videos och mot november-december brukar det finnas tid över. Men min Instagram uppdaterar jag oftare så vill du ta del av vad som pågår i odlingarna och livet i realtid så finns jag där. Tack så mycket för att du har tittat. Vi hörs!